Jag tror det är där. Jag vet inte. Jag har runnit rosa. Jag tror det har blivit... Det bästa med naturen är att det är så skönt att komma ut och den här friska luften, den ger ju energi. Och barnen verkligen älskar det. Och de lär sig så mycket. När vi är ute på våra träffar och ute i skogen så känner man ju att barnen växer, för de klarar sig själv. Från början kan de vara lite osäkra, men sen när de har varit ute och gått lite så känner de ju att de klarar av det. Och de vet hur man beter sig i skog och mark. Det jag ser händer hos barnen i naturen, det är att jag ser att de växer som individer. Vissa barn har inte varit ute i skogen förut. Då kan man verkligen se att de utvecklas. Dels att de lär sig mer och upptäcker mer, men också att de blir starkare som individer. De blir mer självständiga. Sen finns det vissa barn som blir en helt annan individ när de kommer ut i naturen och man upptäcker ett helt annat lugn. Och det är så fint att det kan finnas en plats som är till för alla. Det bästa med att få vara med barnen i naturen, det är att jag får uppleva naturen genom barnens ögon. Barnen har ett sätt att upptäcka saker på ett helt unikt sätt som de förmedlar till mig. Och jag får upptäcka naturen på ett helt annat sätt, på ett helt nytt sätt varje gång man kommer ut. Men också det här att jag får vara med och bidra i deras liv och få vara med och skapa den kunskap som de sedan bär med sig för resten av livet. Det är riktigt häftigt. Nej, men det bästa med att vara ledare i friluftsfrämjandet är att när man har träffarna med sin grupp, så även om det är lite så här kyligt som det kan vara idag, så kommer man ut till en läger eller får sätta sig ner, dricka lite varm choklad, grilla korv. Då finns det ju inget bättre. Jag anmälde mig till en utbildning och då träffades ett par helger med nya ledare tillsammans med erfarna kursledare. Och då fick vi lära oss lite hur man bygger vindskydd, hanterar kniv och yxa och fick inspiration till lekar och sådana saker. Och efter det så kände jag mig trygg med att leda barngrupper ute i naturen. Man kan tycka att man behöver ett helt schema för att hålla i ett mullepass eller ha ut en barngrupp i naturen. Men barn behöver inte så mycket, utan man går ut i naturen och har en liten tanke och sen hjälper de till att bara komma på massa andra äventyr i det lilla som man har tänkt från början. Det är inte så komplicerat, utan barnen hjälper till och man bara är lyhörd och följer med, så går det bra. När vi drog igång med de yngre barnen, då försökte vi hålla träffarna lite på samma ställe för de ska känna sig bekväma. Sen har de ju vuxit mer och mer och nu vill ju barnen att vi ska ta och gå sträckor och kanske starta på ett ställe och avsluta på ett annat. Och sen kommer ju till nya barn hela tiden, men då lär de ju sig av sina kompisar. Så att de växer ganska fort i och med att vara ute och lära sig hur man beter sig och känna sig bekväm i naturen. Att vara barnledare inom friluftsfrämjande, det är någonting jag känner ger mig väldigt mycket, men det ger barnen också enormt mycket. Och jag hoppas att jag sår fröet i ett intresse som kan vara gemensamt för oss livet ut. Och det gör mig väldigt varm i hjärtat. Låt äventyret börja.